Oj. Och där hade vi Marina sjön till hinder 1. 65 och var snabbare till vattnet. Nej, jag vill pröva här på hinder nummer 2. Hjälp henne nu då! För vi har inga! Kom då, kom då! Marina, sjön då, står utanför er, ingen hinder nummer ett. Och så tackar vi.